Obsession. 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 Där får bli allt som heter okej. Ja, du kan inte snacka det. Nej, det är sant. Jag så tidigare att du hade ganska många elever inom dig. Det var ganska stiligt att se. Du känner kanske inte själv, men du är riktigt gott likt här på skolan, Carlos. Och tycker jag kan sagt för att se det nog hur mycket ditt vänskap betyder för mig. Jag klarar att jag inte skrev till dig, Ola. Det var vanskeligt. Jag hade tänkt att jag skrev till och med brev. Jag bara klarar aldrig att sända det. Vet du, det här är onklig skicklig märklig. Det är förbi allt som heter OK. Det var essensiellt. Det var en bra sak att göra. Jag tycker det är kul att jobba det. Jag såg till att jag hade ganska många elever. Jag tar det ganska rena. Du körde kanske inte särskilt. Det var riktigt gott. Riktigt här på skolan. Det är ganska rent.
Mm-hmm.